Så, nu hade jag tänkt att visa mina och Hannas trädgårdsmöbler här. Vi köpte dem igår. Vi fick dem väldigt billigt. Vi köpte dem faktiskt på Blocket. De här trädgårdsmöblerna. Ja. Det är ju tyvärr lite sent påkommet det här med trädgårdsmöbler. Vi har haft mycket att göra och vi flyttade ju in så att säga i 17 juni här. Och då så, ja, och vi har haft mycket annat att göra så vi har inte liksom prioriterat trädgårdsmöbler. Och nu är det ju liksom den 26 augusti här. Så vi kommer ju få snart ta in de här trädgårdsmöblerna i förrådet. Men, man kan ju ha dem framme. Vi ska ju få gäster snart och då kan de ju sitta i dem. Så de kommer ju bli använda i alla fall en gång i sommar utav andra än han och mig. Fyra stycken får ju plats här just nu. Men sen kan man ju kanske köpa till extra stolar. För det är ju ganska stort bord menar jag. Man kan ju ha typ stolar så. På båda sidor här. Sen kan man ju ha en stol till där på kortsidan. Och en till stol här på den andra kortsidan. Placeringen utav... Där står mina katter förresten och tittar. De undrar väl vad jag håller på med. Två av dem. Iris, hon är i köket tror jag. Men ja, det här skulle handla om trädgårdsmöbler. Sen så får vi kanske lägga på någon sån här duk. Kanske som tål vatten och så här. Utomhusduk. Som inte skadar bordet för mycket. Bordets placering. Det är nog det finaste att vara där. Det ska ju inte vara för nära förrådet eller väggen här. Man ska kunna känna lite frihet och lite att man är utomhus och så här. Så att placeringen är ju bra. Sen har Hanna och jag för dekoration skull tagit ut en blomkruka här. En blomkruka som vi har ställt här på sidan. Ja, sen så som ni ser så har inte vi klippt gräset så mycket här än. Vi har fått hjälp med att klippa gräset. Men vi ska ändra på det. Vi ska köpa en ny gräsklippare så snart som möjligt. Vi har ingen gräsklippare just nu nämligen. Men vi kommer att fixa det. Ja, det var en från bolaget eller företaget som byggde huset som klippte innan. De ville hjälpa oss lite. De tänkte väl det att eftersom de är nyinflyttade så har de inte hunnit köpa gräsklippare. Och då hjälper de oss att klippa gräset. Men nu har det tagit så lång tid så nu måste vi klippa gräset själva. Ja. Nu ska vi se, nu var det. Nu handlar det inte om trädgårdsmöbler, men nu har jag väl berättat så mycket jag kan göra. Men ha det så gott allihopa, jag ville bara visa er vårt nya fynd här. Ha det gott!